kör vi med höger fot för alla här är höger. Till och med Hugo. White goalie! Nu är det min tur. Min tur. Nu är det jag som ska köra. Ja, för nu är det min tur. Ja, höger. Ja, men man ser. Min vänstra fot suger. Ja, nu är det vänster. Nej, men vad i helvete. Ja, nu är jag. Lite mig bild. Jag vet inte. Kanske. Vad säger domaren? Var det ett mål? Vi tar om den eller? Det var en... Vi tar om den. Okej. Det var en... Se om jag kan göra någonting. White goalie! Yeah. Winner is... Olle! Är nog right Jag sköt med fel fot i ribban inför de tog på. Jag vann! Ja!